Ni som har klickat er runt lite på min hemsida har säkert hittat under klicken komma igång. Den här hinken som jag har arbetat med i så många år. Där man visar någonting för barnen som väcker intresset. Och där man frågar dem hur ser den här ut inuti. Och så får de komma med många olika idéer. Och så testar man de här olika idéerna, vilken som kan funka. Och det visar sig att många av de här olika idéerna skulle kunna vara lösningen på det här problemet. Och det här är en variant som ju då skulle kunna hamna inom en teknikkontext. En burk. Som det jag gör med den är att jag rullar iväg den på golvet eller på ett bord så här. Och när jag säger komsi, komsi, komsi så kommer den ju tillbaks. Och det här blir ju på samma sätt som med den här hinken då, att man gör noggranna iakttagelser och så får man helt enkelt komma med förslag på hur tror du den här ser ut inuti. Och bara för att nämna några av de idéer som barn har kommit med som svaret på frågan, hur skulle det här kunna funka? Så är det allt ifrån bordet lutar, magnetism, det är centrifugalkrafter, det är vatten. Och så vidare. Massor med smarta förslag. Så den här önskar jag er all lycka till med.